Här har vi in i tion med Tom Wacker i Sopparen tredje honom. Han har fyra för den svenska utvecklingslandslaget Mattias Karlsson. Och han har fem med Alexander Wiström som sitter på ett tur. Mattias Karlsson 25-94 efter 50 meters vändningen. Mattias som sedan mycket snabbt 200 meter ryggsim med svenska simspelare och kanske SP i helgen. Han stod snitt svenskt rekord. Svenska rekordet på 100 meter ryggsim i kortbanan har Mattias Olin på 53-37. Mattias Karlsson är på väg mot mål och vinner på 53-53. Svensk juniorrekord av Mattias Karlsson. Winning time 53.53 seconds. Och vi är klart för vägning nummer 4. Showers, please be the pool. Getting ready for heat.